Ja. Ja, jag har varit väldigt fackligt aktiv hela min tid som snickare egentligen. Väldigt mycket lön som lagbas. Så det är väl framförallt det som jag har kunnat trycka på lite mer. Men sen så lite mer infallsvinklar hur ungdomar agerar idag. Det är mycket digitalt. Så det är väl mestadels det jag kan trycka på. Det är så ungdomarna ser det idag.